Tjena allihopa, välkomna tillbaka till Sprillans ny video. Hoppas att det är fett bra med er. Hörrni, nu är man på X-Cruise 2024, årets första. Och gissa hur taggad man är, det har man nu varit liksom sen novemberkryssningen var. Och bara innan man gick ombord på båten, det var sånt himla drag. Alla är så pepp på det här och det är många bra artister som kommer spela under resan. Ja, det här kommer att liksom bli dunder. Så nu ska jag gå runt och känna av pulsen och se om folk vill ställa upp på en intervju och i princip leva livet i partyvärlden. Så redan nu hörrni, ni som kollar, ni får gärna likea den här videon om ni är fett taggade och ni får gärna prenumerera om ni inte redan gör det. Så kör vi! Känslan att vara på X-Cruise just nu? Nej, det är jävligt bra! Det är jävligt fan, eller? Ja, när började ni supa? Redan vid 11. Tidigt, alltså till frukosten. Ja, vid frukosten, ja, då tog man en grogg. Ja, en grogg, ja, det är så man ska börja liksom dagen med. Ja, men precis alltså. Ja, och favoritartister. Det är fröken Snusk, men hon är inte här. Nej, för hon tävlar i Mello. Ja, tyvärr alltså. Men vem vet, hon kanske återkommer till sommarkryssningen. Vi får hoppas det alltså. Ja, nu gör vi så här att vi langar micken. Hej! Okej, nu står vi här med bästa Nathalie och Milla. Ni är från Patrikshörnan. Från Trollhättan och Nossebro. Ja, Nossebro. Det är bra grejer. Det är bra grejer. Vi vill tatuera oss, men vi vill ändå spara pengar. Ja, vi är samtidigt, exakt. Alltså, brännas pengar på en gadde, en sprit. Vi ska bli fulla. Fulla och gaddas. Nej, fulla bara. Vi ska bara bli massor. Liksom allt möjligt. Här har vi lite mycket redan. Vill du också bli full, eller? Ja, självklart, det här är bara början. Hörrni, här är alltså soffhörnan, alltså soffhänget. Men det är groggar som vi ser här. Det är massor med groggar. Men så ni sitter och varvar lite? Ja, ni varvar. Sitter för fan och myser. Myser? Ja. Ja, men det kan man ju också göra. Självklart kan man göra det. Men hur har liksom dagen varit hittills i alla fall för er? Ja, men här är från. Ja, det är när var det ni började supa då, idag? Idag? Ja, idag. Ja, 00. Ja, vi är minnat. Det är så det ska vara. Ja, när ni for, alltså när ni drog iväg. Ja, det är så det ska vara ju när det är inför X-Cruise och allting. Hur har det gått senaste tiden? Ja, men det har gått bra. Vi har kört bil. Ja. Vi har kört båt. Vad tycker du om alla tjejer på båten? Vad jobbar med? Nej, jag kör lastbil. Du ljuger. Tre snabba med Olle. Vad är det bästa hittills? Öl. Kan du visa vad en ny tatuering? Öl. Vad är det bästa i livet? Öl. Och vad är det sämsta i livet? Utan öl. Faller jag? Nu är vi inne på Starlight Club. Snyggaste Lidl-stansen. Eller hur? Ja, det här är så snygg. Eller hur? Det är Lidl. Ja, alltså det är så färgglatt. Ja, eller hur? Men får du representera Lidl? Ja, det ser ju liksom. Här, skor, allting. Ja, verkligen. Man känner igen den. Man känner igen den när man ser liksom. Ja, exakt. Ja, måste vi vidare här. Jo! Ja, hallå, hej, välkomna till. Det var exakt det jag tänkte. Ja, där är kameran! Det är min tvillingssyster! Vi är Enix. Det är viktigt. Viktigt! Men jag är 21 minuter äldre och det är det viktigaste. Det är det! Tänk på det, hörni, ni som kollar just nu. Tjenare, är jag från Piteå! Från Piteå! Jajamän! Så, Piteå Palt är din favoriträtt? Jajamän! Jajamän! Och pizza! Är du full? Nja. Ska du bli full? Ja, blir det troligtvis. Yes. Bra det. Ja, men det är gött. Så jag har precis varit uppe på scenen, det var skitkul. Publiken var med, jag var med. Det är viktiga. Men det här var kul alltså, det var kul. Vad är det bästa med X-Cruise då? Man är ett gött gäng, det är det jag vill komma till. Det är det. Man är ett gött gäng som åker dit, tar det sköj, sjunga lite, sätta lite toner och så hoppas att folk njuter av det. Det är det. Det är kul som fan. Om kameramannen backar så kan vi kolla lite hur det ser ut inne lite i andra hytter. Ni ser, vi har en högtalare här, vi har lite sprit, vi har lite obäddade sängar, vi har sköna lirare här. Ja, det här är våran hytt. Vad ska vi säga, det är ganska trångt här. En typisk klassisk X-Cruise-hytt. Ja. Det skulle vi kunna säga. Ja. Hej, hörni, vi hittade Banan-Boris. Banan-Boris är här. Han står här och han tar det lite lugnt, va? Ja. Han står här och han dricker sin tonic. Ja. Den bara flyger ner i svalget. Jag och Jonas här. Tjena. Tjena. Alltså, du slår ju nästan i taket. Ja. Ja, men alltså, jag är lång. Ja, du är lång. Han är lång. Alltså, till tittarna. Exakt vilken längd? 2 meter. Oj! Det är 2 meter. Alltså, det här måste vara kryssningens längste man. Nej. Nej, men sen när du gick ombord på båten, har det varit en bra resa hittills?
det har det. Men alltså, bara att ta dig fram här i korridorerna och liksom lägre utrymmen, alltså, är det inga svårigheter? Nej. Nej. Du tar dig smidigt fram ändå. Ja, det är perfekt. Och Bananboris då? Liksom, du har tappat in pyjamas, märker jag, men övrigt, ja. Alltså, du tar dig fram här utan att du blir skalad. Hur känns det annars? Nej, men fan, det är gött. Man stannar här, man stannar vid några hytter, man tar och dricker lite slödricka så här, lite. Och ingenting annat, så kan det kanske bli en god fruktsallad eller så är en ordentlig övermogen banan som man bara vill slänga i komposten. Nu har jag anlänt upp till Ibiza Club där det är VIP pre-party, vilket är ett nytt koncept för X-Cruise. Att det liksom inte har varit så här sedan innan. Och det är klart, man måste ju ha VIP om det är pre-party liksom, innan det riktiga, alltså, galskaperna börjar. Det då man måste köra. Ja, pre-party, det är det här uppe minsann. För ni ser ju, det är ballonger överallt. Att jag har liksom fallit från taket. Och DJ:n håller på att köra fullt med spellistan. Och det här är bara början av det här pre-party. Det är inte mycket kvar av ballongerna nu, alltså folk bara smäller så det bara skriker om, ni hör ju i bakgrunden. Att de verkligen tycker det är jättekul att smälla ballonger, så att det verkligen skrämmer slag på alla sånt och nästan kissar i brallan eller bara kackar på sig. Men samtidigt, det är ett party där, så lite roligt måste man ändå ha. Här inne i hytten, vi har Teletubbies här! Alltså, vi har Tinky Winky, vi har Dipsy, vi har Lala, vi har Bo, alla fyra. Ja, fy fan. Alltså, ni ser ju, alla är här i hytten just nu. X-Cruise 2024. X-Cruise 2024. Det är så här det ska vara. Vad har vi här för grogg då? Bacardi, Ras, nej, något Bacardi i alla fall. Med Sprite och öl. Sprite och öl. Alltså, det är klart, alltså, öl, det är ju liksom malt, det blir mustigt. Men blir det inte lite konstigt med bubblor i? Nej, skitgött. Ja, har ni där ute testat det? I så fall skriv det i kommentarerna, för jag har aldrig hela mitt liv varit med om att någon blandar öl och Sprite. Men det kanske blir en höjdare, jag vet inte. Det är en riktig höjdare, den var skitgod. Om du då skulle säga, vilket kan vara den värsta häxan man kan göra då? Alltså, när man blandar i massa jävla konstiga jävla... Ja. Alkohol här. Ja, men som att det bara typ som att det bara typ smakar sprit och inga liksom smakheter alls. Nej, exakt. Nej, alltså man vill inte, alltså det är klart det är gott med drinkar och sånt där, men man vill inte bara att det smakar sprit, utan du måste ha en liten smaksättning, kanske någon apelsin, Sprite, cola, jag vet inte fan. Ja, men hej. Ja, det ska ju smaka något, det är ju för fan. Det är skitliga raggare ju. Ja, som exempel, Long Island Iced Tea. Det smakar ju bara sprit och skit. Exakt, men nu, jag skämtar bara med det jag sa. Alltså det är bara lite intern skämt. Ja, men det är det som är liksom vitsen med det här med X-Cruise. Man ska alltid komma på glatt humör och gå av båten med glatt humör. Absolut, men man kan gå av båten och må lite dålig för man är bakis. Det är okej. Ja, så ni vet det. Det är klart, det är naturligt. Kom igen, alltså det är inte så att du går ombord på den här båten bara för att vara nykter hela resan. Då har du ingenting här att göra. Då undrar vad i helvete ni gör här. Då kan ni sova istället hemma. Ja, precis. Det är gött. Exakt, tänk gött. På det, ni som åker på X-Cruise, alltså kommer du nykter, alltså då är risk att du inte ens kommer med. Ja, det är nästan tvärtom. Man brukar ju vara för full och bli utkastad, men här är du för nykter, då blir du utkastad. Ja, så att alla ni det. Ta in de här råden vi säger till er om ni ska åka med på nästa X-Cruise som är nu i sommar. Så det får ni inte missa. När man ändå är ute på sprung, hörni, kolla vilka var här. Det är kreditligan. Vi rapporterar här live från X-Cruise, nians våning. Det är här det händer. Ja, precis. Här uppe händer det väldigt mycket på nian. Det är här öset är. Alla säger femman. Det är felaktig marknadsföring. Det är för lame där nere. Alltså, fetare. Alltså, kolla på de här. Alltså, det här är ju typ framtiden. Alltså. Visst är det? Det här är på riktigt framtiden. Jag vet inte om man ser. Man kan spegla sig i dem. Ser ni? Ja, ni ser ju. Alltså, wow. Riktigt feta. Alltså. Det här måste vara kryssningens fetaste glajer. Eller alltså solbriller. Eller om det är skidbriller. Alltså. Feta, jag vet inte vad det är. Feta tjejer. Nej, men det är i alla fall de snyggaste hittills. 100%. Okej, hörni. Då är jag tillbaka i min hytt och klockan är rätt sent. Men vilken natt det här har varit. Allt ifrån grymma DJs. Musiken har verkligen pumpat ordentligt. Och folk har varit så himlans glatt humör. Ja, det här är riktigt, riktigt bra. X-Cruise har det här varit. Liksom årets första X-Cruise 2024. Och nästa X-Cruise är nu i sommar. Där i juni. Och om jag ska åka på den, det
Alltså det här är ju verkligen en kryssning man inte vill missa. Och sommarkryssningar kan ni tänka er då, när man kan vara uppe på däck, kanske ha så här skumpart och sånt. Så ja, det här, ni som inte har varit på X-cruisen innan, ni måste verkligen åka med på såna här kryssningar. För det här är i princip ett minne man sent kommer att glömma, ett något som man kommer att ta med sig för resten av livet. Men det är i alla fall dags att sova, för att man vill vara lite utvilad till imorgon då, när båten anländer. Och ni vet ju hur vakterna brukar vara ibland. De kan knacka på jättetidigt på morgonen, veckan, när man fortfarande ligger och sover. Så att det gäller att vara ute i godande tid och sova ut lite innan man sen har energi att gå upp och sen gå av båten, och sen är det bara hem igen, och sen är det bara liksom att det taggar till inför nästa X-cruise. Men hörni, fett grym man ni är som ville kolla på den här videon. Jag uppskattar det så himla mycket. Så som vanligt hörni, ni får gärna prenumerera om ni inte redan gör det. Ni får gärna like den här videon och droppa lite kommentar här nedanför. Så ses vi! Ciao!